ta gueule. Er uppmärksamhet, tack. Är det någon av Polarexpressens passagerare som behöver förfriskningar? Ja! Tror du väl det? Aztekernas kung brukar dricka 50 liter koket choklad varje dag. Den var tjock som lera och röd för han hade chilipeppar istället för socker. Snacka om het choklad. Du vet inte det, det är ju inte sant. Vart skulle vi den? Jag vet allt om honom. Jag tror inte vi får lämna våra platser. Nej, det är ett brott mot säkerhetsföreskrifterna för barn att gå mellan vagnarna utan vuxens sällskap.